Och nu ska vi börja avrunda, men vi har ju en gäst kvar och jag vill välkomna upp en person som jag tror att ni alla är välbekanta med, nämligen Jack Werner, journalist, författare och en av grundarna av Källkritikbyrån och således även medarrangör till det här eventet. Välkommen Jack. Tack. Hur står det till? Bra, tack. Ja, du är här för att du ska hjälpa oss landa de här ganska breda perspektiven och liksom ta ner det på en individnivå, alltså till den enskilda internetanvändaren. Men innan vi gör det så tänker jag att du får härja lite fritt. Vi ska börja brett. Ja. Och undrar vad du specifikt har fastnat för här idag, vad du tar med dig, vad funderar du på? Jag tänker börja ännu friare och faktiskt besvara den här frågan som skickades in förut om huruvida det finns aktiva faktagranskarorganisationer i arabvärlden. Absolut. För det gör det. Ja. Det finns ju IFCN, International Fact-Checking Network, som är en sorts ett nätverk som också har tagit fram ett antal yrkesetiska regler för faktagranskande på sociala medier. Och där finns det medieorganisationer i Irak, Libanon, Egypten, Pakistan, Sudan, Jordanien och fyra stycken i Turkiet som alla ägnar sig åt det här. De har alltså skrivit under på den här typen av medieetiska riktlinjer som gör att man ska göra ett bra jobb. Så att det är respektabla organisationer. Och då har vi rätt ut det. Japp. Ja. Sen så, jag har tänkt mycket på, egentligen mycket genomgående, för det tycker jag har löpt igenom som en röd tråd. Lite det här med individens ansvar när det handlar om liksom konflikter på nationsbasis, alltså storpolitik. Exempelvis när det kommer till Sverigebilden, där vi ibland kan lockas tänka eller kanske till och med känna att det är liksom vårt ansvar att så att säga bättra på eller skydda Sverigebilden som medborgare, som individer. Och det tycker jag inte att det är, utan jag tycker att den medborgerliga plikten någonstans måste ändå vara sann, att vara sann mot sig själv snarare. Det är så en demokrati fungerar, att liksom man faktiskt bottnar i åsikter, väl underbyggda naturligtvis åsikter, men som liksom ändå kommer från en själv. Likaledes med liksom myndighetsfrågor, när det kommer till propaganda, desinformationskampanjer mot myndigheter, då är ju en av de stora svårigheterna att separera just illegitim, propagandistisk desinformation, kampanjer kort och gott mot myndigheter, men också den friska demokratiska debatt och den granskning, den kritiska granskning som måste liksom förekomma av dessa myndigheter. Så att vi måste kunna hålla de här två, för att vara friska som liksom demokratiska länder, så måste vi kunna hålla de här två parallella spåren där vi både är vaksamma mot den illegitima kritiken, samtidigt som vi också själva ägnar oss åt kritik och ser till att myndigheter hålls efter. Liksom. Så att jag tycker, och det tycker jag det är bland det svåraste ju. För det förutsätter också en frisk och sund kunskapsbildning, en så frisk informationsmiljö som möjligt. Jag hoppar in där, plockar upp en fråga från chatten som relaterar lite grann, för du säger att vi också som medborgare måste kunna vara kritiska mot myndigheter. Och då fick vi en fråga i chatten, så här, hur ska man som medborgare hantera då att medier som man kanske anser vara neutrala eller påstår sig vara neutrala ibland väljer att rapportera ensidigt eller felaktigt? Vad gör man då? Jag vill börja med att säga att medier, redaktioner, är ju arbetsplatser som alla andra, fulla av människor än så länge. Människor gör så gott de kan, men kan ibland ha fel, kan ibland fatta saker fel, kan ibland styras av sin stolthet att inte vilja medge det. Det finns ett antal olika system som är upprättade för att hålla detta kort, medieetiska regler. Det finns ju en omfattande yrkesetik inom journalistiken som gör att om det blir fel ska det ändå på något sätt liksom rättas till eller kommuniceras. Men det är fortfarande så att vi är människor, det kommer bli fel då och då. Men det är ju en sak, och sen när det kommer till just själva konsumentsynen på det här så tror jag att det är viktigt att komma ihåg att om man tycker att ett reportage är ensidigt och dåligt, så är det sker ju inte i ett vakuum. Utan den demokratiska debatten fungerar också som så att den där släpps ut till en värld som tittar på det och svarar på det. Jag skulle säga att det finns ett värde ganska ofta i att vara
en så att säga ensam, och det är ju ofta det det handlar om i de här fallen, en ensam röst som säger en sak gentemot många andra röster som säger en sak. Om inte annat för att det skapar just en debatt där man kan också se lite grann på, om man är osäker själv på var man står i frågan, att säga okej, men nu sägs det därifrån, vad är då de många synpunkterna mot det, eller vad är då kritiken mot det? Det verkar också, jag läser kanske in det här i frågan, men att det finns en känsla av hjälplöshet, att det är ingen som lyssnar på mig. Precis, och det är ju ofta liksom, det är ju ett problem inom media att man när man upplever sig inte lyssnad på, när man upplever sina intressen inte företrädda eller sina åsikter inte hörda. Och det är väl det, om man vänder på det och om man lyckas med det, ser det som att just den här gången i det här reportaget eventuellt då alltså språkrör för någon annan sådan. Någon annan person som inte just som inte brukar känna sig hörd. Den här gången kanske det var det. Och sen är det ju tråkigt om man liksom, känner så att medierna är så dåliga på att representera mig att det bara är undantagsfall som mina åsikter liksom blir hörda på riktigt. Men det händer i alla fall då och då. Du jobbar med faktagranskning och ibland kanske ni också granskar medier, men det är ju väldigt mycket virala inlägg och historier. Så. Men jag tänker på det som Carl sa, det här att det är lönlöst att bemöta då desinformation. Nu gillade inte han den termen. Nej. Med så att säga counterfacts eller motfakta från kanske, då kanske specifikt från myndighetshåll. Men du som är faktagranskare, vad tänker du kring det påståendet? Alltså myndigheter har ju ett inbyggt problem i när de ska försöka motbevisa propaganda, desinformation, och det är att det är de som är så att säga anklagade. Ja. Alltså they would say so, det är väl hela tanken. Så att de har ett problem som avsändare. Som journalist så skulle jag säga att det finns två uppgifter på något sätt. Den ena är att försöka se till att så mycket rättvisande, relevant information som möjligt är offentligt tillgänglig. Det är liksom ett ansvar man har att faktiskt se till att i denna infekterade fråga så vet vi så mycket som möjligt. Och sen så är den andra att inte belysa i onödan felaktiga påståenden. För vi vet att varje gång man upprepar ett felaktigt påstående, även om det oavsett vilken form det kommer i, så ger man det också mer luft. Man tillåter fler personer att eventuellt anamma det, om det är på feeling eller om det är på liksom bara för att man lyssnar slarvigt. Men man ger det mer utrymme. Och därför så är det, jag håller med delvis om att det är klokare ofta att uppmärksamma metodologin bakom desinformation eller propagandakampanjer. Att visa på hur brukar det gå till. Om inte annat för att annars så är risken att man pekar för mycket på vad som sägs i enskilda fall och inte på så att man känner igen själva formatet. Så att ja, jag kan hålla med om det på sätt och vis, samtidigt som jag tycker ju att någon måste ju se till att informationen i fråga, alltså vad som är sant i en fråga där det är omfattande debatt, liksom, någon måste se till att den finns tillgänglig. De gånger jag själv har arbetat på liksom mer eller mindre experimentella sätt för att försöka kontra desinformation utan att också upprepa den, då har jag valt att liksom göra helt andra historier, om man säger så. Alltså exempelvis någon gång när jag kontrade ett antisemitiskt inlägg om att förintelsen inte skulle ägt rum i den omfattning som det hade gjort, så valde jag att istället söka upp en man som figurerade på ett foto från Buchenwald och intervjua honom och liksom låta honom berätta sin historia om vad han hade varit med om. Och den berättelsen, som alltså bara ett reportage rakt av egentligen om honom, den här bilden, vad som hände med honom sen, den fick ganska stor spridning bara för att det var liksom en så stark och bra historia på något sätt. Och det fungerade, upplevde jag då, bättre som kontring gentemot den här propagandan än vad kanske det hade gjort att bara säga förintelsen hände visst. Eftersom att det liksom är ju trots allt att ge den felaktiga påståendet mer luft. Mm. Om vi ska hoppa ner till den enskilda internetanvändaren då. Mm. Jag tycker vi har fått sett här, man använder konfliktytor, man använder verkliga historier, ibland ljuger man även om det inte är det som kanske utgör själva desinformationskampanjandet. Mm. Men vi lever ju i ett digitalt informationslandskap där den ena berättelsen är mer sann än den andra. Hur ska man navigera i det här? Jag tycker att en grej jag funderade på under eftermiddagen var att det här med case, alltså jag tror det var Socialstyrelsen under det som det nämndes, att det är ju de här starka enskilda berättelserna som sprids mest. Betydligt mer också än grå myndighetssvenska som ska tillbakavisa det.
Och det är så med case att det är ju så vi förstår effekten av stora processer. Alltså det är genom de här berättelserna om enskilda personers livsöden. Men just att de fungerar så bra tror jag är värt att komma ihåg som nyhetskonsument, att det är också just inför case vi är som mest sårbara. Alltså case andra människor, liksom personliga berättelser. Det är också case som kan göra att vi vänder vreden mot människor som kanske är oskyldiga. Om vi vänder på ett case och säger istället syndabock. Alltså, jag vet inte, filmen på, som var ganska omtalad på en kvinna som betedde sig illa på en basketplan i Stockholm. Den ledde ju till att liksom, hon fick oerhört mycket kritik, inte rätt ord. Alltså att det var, hon förklarade som idiot på hela internet. Liksom. Och det är ett exempel på just att så här, även när det kommer till varnande bilder så är vi lika känsliga för just så här caset som sådant. Så att försöka komma ihåg det som nyhetskonsument, att det är de här enskilda individerna som gör att vi kan såväl få en felaktig bild av verkligheten som bli arga på en person som vi kanske inte borde, som inte, kanske inte förtjänar all den vreden. Samtidigt som det är genom det caset vi också förstår världen bäst. Och det som så mycket annat handlar om att som konsument ha två eller fler parallella tankespår. Carl var inne på det också, just med att känna till sina egna åsikter, att veta att så här, det är där jag är som mest övertygad som jag också är som mest lättlurad. Mm. Om jag bara får höra att jag har rätt så kan jag följa med nästan var som helst. Och på det är liksom, man måste komma ihåg det, att det här är min fasta åsikt. Och den kan jag stå för, den kan jag ha. Det är ju lugnt. Det är fasta åsikter och övertygelser är trots allt en del av vår demokrati. Men det gör mig mer sårbar för desinformation, felaktigheter som sprids just inom den berättelsen. Mm. Så det är den svåraste uppmaningen man kan ge, men att försöka se sig själv utifrån i varje givet ögonblick. Tekniskt så är det ju så att vi står inför en framtid där AI tycks generera mer och mer av vår informationsvardag, åtminstone på sociala medier. Det handlar också om nyhetskonsumtion. Det handlar om att AI mer och mer kommer sammanfatta nyheter åt oss. Och där är en helt annan typ av källkritik, nämligen den gentemot dessa tekniska processer. Och att försöka känna till liksom att i så lång grad det är möjligt känna till när någonting man tar till sig är AI-genererat. Det finns ju också en del som hävdar att med den här generativa AI, att vi inte kommer kunna se skillnad på det, att det också riskerar att leda till en minskad tilltro till allt som produceras, för att det går väldigt lätt att bara avfärda det som också är sant, som AI-genererat. Vad tänker du om de tankarna? Så tror jag att det är. Jag tycker att bilden på Kate, prinsessan Kate som spreds i veckan och som verkar vara redigerad. Där är ju liksom frågan, är den redigerad av någon mer eller mindre slarvig medarbetare eller är den AI-processad? Och vi har ganska nära till att tänka liksom att det är bara för att jag tänkte det hos mig själv, att de här barnen, alltså prinsessan och prinsarna runt henne, såg AI-genererad ut i ansiktet. Men frågan är, ser jag liksom skogen för alla träd, det vill säga ser jag ansikten som är photoshoppad och tänker AI-genererade? Nej, men alltså det... Jag tänker att man, när man som granskande journalist kanske hittar dokument eller bilder som påvisar någonting och en korrupt politiker så bara, nej, det är AI. Absolut, visst, den undanflykten finns hela tiden. Samtidigt, vi har ju gått igenom den här typen av teknisk paradigmskifte förut, när liksom när bildredigeringsverktyg på internet eller på datorn började bli allt mer tillgängliga. Plötsligt så fick vi den här insikten att bilder är inte liksom i sig pålitliga dokument, handlingar. Bilder kan vara förfalskade. Och den allmänna kunskapstvättningen, det stålbadet vi alla genomgick när vi förstod det, ledde ju trots allt på något sätt till att vi blev bättre informationskonsumenter som förstod mer att bilder i sig inte är pålitliga. Det finns liksom falsarier gömda där. AI är mycket större. AI kan förändra allt, kan jag liksom hantera alla typer av informationsformer. Så att det kan ju bli betydligt stökigare. Men som optimist så vill jag nog tänka att det finns möjligheten för oss att förstå att trovärdigt, tillit i den meningen vi diskuterar, tillit som att någonting vi känner människor emellan. Det kan vi just bara känna människor emellan. Och om vi då kan försöka hitta tillbaka till, eller liksom renodla tekniska vägar att kommunicera människa till människa,
som inte på något sätt kan vara AI-kladdiga. Så ja, möjligen någonting att sträva mot. Jag vill också dyka in i skolans värld. Jag vet att vi har många lärare som tittar och kanske många skolbibliotekarier. Och det är just det här när känslor och åsikter tar överhanden. Vi har väldigt mycket komplexa omvärldshändelser och konflikter i världen. Mm. Vi har klassrum med elever från olika delar av världen. Mm. Hur hanterar man det när källkritiken då kanske blir ett ganska svagt argument att hantera? Alltså, hur hanterar man ett rum med 30 personer som har vida skilda åsikter, många av dem baserade i levda erfarenheter av världen, i alla fall vad man själv tycker, som går mot varandra eller som går emot det man själv har som att säga som lärare? Det är jättesvårt. Det är ju det som på något sätt också händer utifrån vilken tid vi lever i. Ofta när man pratar om desinformation och propaganda och felaktigheter och liksom konfliktpolarisering så gör man det, tycker jag, lite frikopplat från liksom världsläget. Och det faktum är att vi... I klassrummet så är världen hela tiden närvarande, tänker jag. Den är det, precis. Ja. Och där är det lite lättare. Men jag tänker att så här, i den allmänna diskussionen så är det att vi glömmer bort att liksom, det är 5-6 olika världsomvälvande kriser vi går igenom just nu. Och i slutändan leder ju det till att även liksom, interpersonell dialog blir påverkad. Vi bråkar för att världen är som den är. Hur lärare ska hantera det här kan jag tyvärr inte servera en lösning på här och nu. Vad paffan jag hade blivit om jag hade gjort det. Men jag tänker att liksom, det är ju trots allt genom att vi kommer inte komma någon vart utan att diskutera dessa frågor. Alltså att man gör rätt som tar upp det. Även om det blir bråkigt och kaotiskt så är det ju trots allt bara i liksom, den dialogen, den debatten, den möjligheten att också se varandras verkligheter som man kommer någon vart. Jag tänker på ett experiment som gjordes, det var ett journalistiskt experiment där man skapade en Facebookgrupp där man placerade, jag tror framförallt kvinnor från olika stater i USA, och sen kastade man in kontroversiella frågor och sen så lät man Facebookgruppens medlemmar bråka om de kontroversiella frågorna. Efter så undersökte man varifrån kommer de här personerna i den här Facebookgruppen. Och då visade sig att till exempel ta frågan om Obamacare, som sjukvårdssystemet som ganska kontroversiellt i USA. Man var liksom för det i den här Facebookgruppen om man kom från en stat där det fungerade bättre. Man var mot det om man kom från en stat där det fungerade sämre. De utgick från sina levda erfarenheter. Men eftersom man inte kände till dem varandra så verkade det som att man bara var någon idiot som tyckte annorlunda än en själv. Och då blir ju ett bråk oförsonligt. Då finns det ingen möjlighet att förstå varför du säger som du gör. I den bästa av världar kan ju en klassrumssituation där man bråkar om just den här typen av saker. Om man får tillräckligt med tid, tänker jag, att liksom också lägga ut, låta andra förstå var man bottnar. Så kan man kanske förstå mer av varför du tycker som du tycker. I den bästa av världar, sen vet jag att alla klassrum inte är den perfekta akademiska diskussionssituationen. Precis. Och vi lever på övertid. Ja. Du ska få en chans till om det finns någonting som du tycker att vi har missat att ta upp i det här samtalet som du har funderat på. Så har du din chans nu. Ja, jag tycker alltid att man missar att ta upp vandringssägner. Men det är liksom mitt konstanta tillstånd i hela livet. Mycket mer tycker jag. Så vi har pratat om en skärva utav liksom vad det är att leva i vår informationsvärld. Medan vi pratade om det här nu så kom pushnotisen att USAs senat har, tror jag det var, röstat igenom att vilja förbjuda TikTok i USA. Mm. Nu så står det inför fortfarande ytterligare en omröstning och att presidenten ska signera. Men det kan förändras snabbt, rätt som det kanske TikTok förbjuds i USA. Och då har vi en helt annan värld som vi står inför. Ja. Så att, det är bäst vi gör det här imorgon också. Ja. Stort tack, Jack, för att du hjälpte oss att landa det här lite grann i alla fall. För det var ju oerhört bredd spännvidd på alla talare. För att ha en fortsatt bra dag. Tack så mycket. Och det var allt vi hade att bjuda på för idag. Kom ihåg att ni kan se allt det här igen och ni får gärna använda det eller dela det vidare till andra personer som av någon anledning kanske inte kunde dyka upp som ni tycker borde se det här. Vi kommer att skicka ut en utvärdering. Svara gärna på den så att vi kan bli bättre.
I det utskicket kommer vi också att tipsa er om att skriva upp er på intresselistan för internetdagarna som går av stapeln 25 till 26 november. Och skriver man upp sig på den här intresselistan så kommer man tids nog att erbjudas rabatterat pris på biljetterna till den här konferensen. Det kommer också att dyka upp information i bild om internetdagarna när jag har sagt hej då. Så det kan man sitta kvar och titta på. För nu är det dags för mig att säga de orden. Hej då och tack för att ni har tittat.